exempel heter Alma. Heter Palau. Klockan är 4 på morgonen. 4:30 är det faktiskt. Och vi åker från Palau mot, vad heter? Olbia Airport. Nu är vi på Olbia flygplats. Vi har taxi hit. Taxiresan kostade 1000 kronor. Men vi fick lite rabatt. Det var skönt. Är ni trötta? Ja. Är ni kalla? Ja. Ja. Bra. Gick det bra? Ja, men det var det. Ja, bra. Perfekt. Då ska vi ta våra väskor. Och så ska vi gå in. Vi fixar det där inne. Thank you. Bye. Bye bye. Då är det så här, klockan är nu 5:15 och vi ska åka flyget 6:30 va? 7:15. Tack, vad sa du? Vi boardar 6:30. Okej, vi boardar 6:30. Nu öppnar de upp här, ja. Trevligt när vi kommer. Vad har du köpt, Ninja? Vad är det? Fjärilspoppit. Och Filippa, vad har hon köpt? En cupcake-poppit. Cupcake-poppit. Min har gått sönder. Eller min... Nu ska vi fika lite frukost. Ja. Och Filippa Poppy, det är mjukare än min. Det har massor med croissanger och grejer. Det tycker jag var trevligt. Planet går om 1,5 timme. Och vi kan börja borda om 45 minuter. Ungefär. Men den här restaurangen öppnar om 10 minuter. Kringlor vill jag ha. Caféet. Ja, nu går vi på planet mot Rom. 16 A, 16 D, 16 C, A, B, C, D. 16 A, B, C, D. Okej, okay. Bra. Du vet vad du ser siffrorna vart du var? 16 A, B, C, D. De står ganska högt upp. Nu sitter vi på planet till Rom. Samlade på planet. Så mamma och Ninja har gått av lite innan. Men nu är hon vaken. God morgon, Ninja. Har du det gott, Ninja? Har du sovit gott? Bra. Nu är vi på väg till vårt hotell med taxi. Och vi pratar lite om lunch här och middag. För middagen tar vi på restaurang vid hotellet ikväll. Och lunch får vi ta under dagen där vi är liksom. Vi ska väl ut och titta på Rom och hur det ser ut och så. Ja. Vad vill du ha att äta då? Pommes frites med nuggets. Okej. Okay. Vi pratade ju om att vi skulle äta någonting som är italienskt eftersom vi är i Italien. Vad skulle det kunna vara? Italienskt pommes frites. Och italienska nuggets. Så man lägger bara till italienskt innan så blir det där. Enkelt. Så italiensk kyckling med italiensk potatis. Då har vi kyckling på fritt. Hur går det med tänderna? Bra. Bra. Hur går det för Filippa? Det går bra. Du sitter själv där bak. Ja. Coolt. Märskorna. Det är bra. Vi är framme på hotellet om ungefär en kvart. Sitter i italiensk bilkär. Ja, med italiensk taxi. Nu ska vi gå till vårt hotellrum. 309. Hotell Villa Giulia. Wow.
Får du upp lådan? Det går inte bra. Är det där vår nyckel? Det var nyckeln, ja. Här har vi ett hotellrum. En dusch, toalett. Bam, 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 bam. TV. Säng. Du kan lägga dina skor här. Ja, vi får ta av skorna, va? Så går det inte bli så. Vad är det nu? Man bara, åh vad fint. Det är en vägg. Nu ska vi åka tåg från Campino till Rom. Det blir bra. Och i Rom ska vi ha lite sightseeing, tror jag. Nu sitter vi på tåget till Romterminalen. Alla vägar bär till Rom. Jag behöver inte ha en munskydd. Nej, alla andra behöver det. Inte man är under 6 år, har jag sagt, tror jag. Det är lite ändrat. Men nu ska vi alltså till Rom. Och vi ska åka tåget. Colosseum. Lyckats ta sig in på Colosseum. Ja, får vi se hur det här går. Det var knasigare och svårare än vad vi trodde. Men det blir intressant och kul, eller Filippa? Nej. Så pilar vilken ordning man ska gå i. Ja, så kan det vara. Alltså det är massa olika rum. Det är kul, Ninja. Ninja tycker det är kul att åka rutschkana på de här gamla stenarna. De här stenarna är 2000 år gamla. Så gamla rutschkana har aldrig åkt tidigare, Ninja. Här, vi har full experience tydligen. Det visste vi knappt själva. Så vi fick igång någon specialtur som inte så många andra fick. Det är du som ville se så mycket mer, Filippa. Nu förstod du vad de här orange skyltarna var. Lapparna vi har fått för Vad gör du, Ninja? Ja. Är det din kiosk? Det är en scen. Är det en scen? Ja. Okej. Okay. Nej, kladda inte med vattnet, bängen. Aha. Så, då har vi varit på Colosseum. Och nu har vi köpt glass för att orka gå hela vägen till Fontana di Trevi. Det kanske blir en till glass. Ja, det kan bli en till glass på vägen kanske. Barnen är trötta i benen. Vi har gått 14 000 steg ungefär. Då har ju barnen gått fler steg än oss. Men vi är tappra. Vi fortsätter det där. Efter glassen så får vi lite energi. Jag har gått 16 400. Till och med det. Jag har tagit mig och jag har tagit det. Du fick en choklad. Och Filippa har choklad och någonting mer. Choklad och Oreo. Oreo. Jag har karamell och tiramisu och Frida har Snickers och kokos. Så vi fortsätter utforska Rom. Kom det lite regn?
Nu går det, Filippa. Hör du att poliserna står där borta och visslar om det är någon som nuddar vattnet. De får inte sitta på kanten. Så då ser poliserna till. Då är vi tillbaks på hotellrummet i Campino. Vi har varit i Rom i 7 timmar typ. Och gått. Vi har gått 25 000 steg. Och vi har ätit glass, vi har varit på Colosseum. Vi har varit vid Fontana di Trevi. Och Ninja har köpt en tröja med Colosseum. Och så är det Ciao Roma. Och Filippa har köpt en tröja också. Mm. Och på vägen hem så bestämde vi oss för, på tåget som åkte hem bestämde vi oss för att vi struntar i restaurangen och går vi till en supermarket, en affär, och så köper vi lite så här göttigt med salami och skinka och chips, parmesan, ost, oliver, chips, lite chips. Det blir en hemmamiddag på hotellet. Vi ska upp rätt tidigt imorgon också. Vi ska upp tidigt och vi ska åka från hotellet klockan 6 med taxi. Och kan du ta hämta oss och vi ska åka tillbaka nu. Okej. Precis. Morfar hämtar oss på Arlanda imorgon kväll. Vi kommer mellanlanda i Riga. Och det här är min sen. Okej. Bra. Och Filippa. Och mamma och pappa. Ja, vi får se hur vi sover. Vad gör du, Ninja? Simmar. Du ligger inne på en restaurang på Riga flygplats och tränar på simtagen. Ett helt normalt beteende i den här familjen. Du vet att man kan vända sig där i bassängen. Vad gör du nu då? Gör du burpees? Du kan inte stoppa händer här inne. Attention, this is a final call for all our boarding passengers traveling to Kiev. Please proceed for immediate boarding to the gate C19, your latest calling. Vart flyger ni någonstans, tjejer? Vi flyger till Thailand. Till Thailand? Det lät ju fri rätt nice. Vi måste svänga. Är ni uppe bland månen, eller? Ja, det är jättefint. Vilken... Mycket knappar du har då, Ninja. Och nu! Och sen! Nu landar vi. Här har vi alla knappar. Och så den. Vad gör du? Jag stoppar måste. Men snälla. Vad ska vi göra? Race eller? Kolla! Det här är min. Är det den där? Akta så att du landar där borta. Ja.
Hej då. Okej, akta sopen. Tjena. Slider eller? Vad gör du? Är det Blaze? Nej. Är det Ninja Blaze? Nej. Nej, det är för kraft som du ska visa. Det är en glitter som är magiskt. Okej. Okay. Och full som gör allt energi till det som sker. Glitter tofsar Renix! Tänk om du kastar glitter på alla andra människor då? Ja, den är magisk glitter och då får man inte. Den är liksom ofin. Vad händer med de andra som får glitter på sig då? Jag vet inte. Kom igen. Kom igen. Kör nu. Ja, jag kör. Vad gör du? Glitter tofsar Renix. Akta nu. Glitter. Jag flyger med glitter bak. Jag får glitter. Glitter tar väl nix. Var det ja. Nu sitter vi på sista flyget från Riga till Stockholm, Arlanda. Och sen ska morfar hämta oss. Och då ska vi åka till Wallace! Ja. Vi har varit på Riga flygplats i 6 timmar. Ja. Det blev tråkigt efter ett tag. Första 4 timmarna gick bra, sen blev det tråkigt. Men... nu är det bara kort kvar att flyga och sen är vi framme i Arlanda och sen till Norrtälje. Claes lärde Ninja någon sak på båten. Kan du visa? Bra. Då är vi tillbaka på Arlanda. Äntligen. Äntligen. Nu går vi för att träffa morfar Kenneth. Det blir väl bra va? Mm. Ska vi åka till Norrtälje? Det var kallt när vi kom ut till planet, eller hur? Ja. Lite två. Alla flighter är tidiga. 2 grader är det i Sverige, eller hur? Det blir bra.